Ja, Joakim, vi är i gång, men hur vill du uppsummera kampen här i Stavanger? Skuffande resultat och i mångt och mycket en ganska skuffande insats. Även om vi på slutet skapar lite tryck med det sista kvarteret mer eller mindre innan dess, så vågar vi inte riktigt vara oss själva, springa och gömma oss när vi har bollen. Därför sliter vi enormt med att få någon kontroll på matchen, så att det var inte vad jag hoppas på. Följer man har i slutet av första gången kommer lite mer in i det där, och så kommer det försmedliga målet emot. Hur upplever du den scoringen där? Nej, det är en omställning som vi bör hindra tidigare. Får de springa 60-70 meter och vi springer hem, okej, men där får vi nog ta en duell lite tidigare, och blir det ett gult kort då så får man ta det inte hela världen. Gör det någon byter i andra gånger så sista kvarteret får vi tryck, som ni ser. Vad syns du om dem som kommer in? Nej, vi avslutar matchen på ett bättre sätt än vad vi spelar de första 70-75 minuterna. Så all heder till de som kommer in med energi. Vi får lite tryck, sen är det givetvis också lite att Viking bevakar en ledelse. Det ska vi inte sticka under stol med, men de som kommer in gör en bra insats. Jo Inge, att det är pöss och sån här, vad står på han? Ja, det är lite ont i lysken, men jag har ingen aning om hur allvarligt det är. Alltså, det är inget jätteallvarligt, det vet vi. Men om det betyder att han missar en kamp eller att han kan vara med till nästa, det får vi se under början av.